Med Melissa Horn. I bakgrunden står jag här på Träsockfestivalen och vi ser just nu en kille som håller på här och roddar. Det är ju Crash Diet som ska spela. Jag vet inte exakt vad det är han kör iväg. Det är merch tror jag. Det är deras t-shirt. Han ska köra iväg till merch-tältet. Merch är ju lite så här festivalterm. Det betyder då allt sånt där som band har med sig med sina loggor på. Det kan vara tygpåsar, t-shirtar, skivor, hela det här kalaset. Nu smyger vi in bakom campusscenen här för att se vad Crash Diet håller på med just nu. Det är väldigt roligt. Vi alla träffades, vi åkte samma flyg idag. Och då var alla så här, hade platta hår, jag med. Och nu träffades vi här bakom för en liten stund sedan. Allas hår står rakt upp, sminket är på plats. Vi borde satt en före- och efterbild. Jag undrar om vi har någon sån, jag tror inte det. Då ska vi se här nu. Nu tror inte jag att de vill bli störda, men här har vi ju två killarna som står och testar det lite grann och har klä på sig. Simon, ja, han har någon typ av läderhandske som han har beställt från internet. Jag tror jag ska fråga honom, har du köpt den på internet? Nej. Ja, säger han, det har jag gjort, så jag hade rätt där. Det var ju trevligt. Nu ropar han, vi älskar dig Kitty. Det är så skönt med så mycket positivitet. Här borta ser vi också då hur Peter grejer med sitt instrument. Är det också gitarr eller är det en bas? Jag ser ju inte här för jag tror att det är en bas. Alltså, det ser ut som en bas. Här har vi en Flying... Jag säger alltid fel. Flying V. Flying A. Vad är det heter? Vad heter det? Du vet, det beror på om man vänder på den eller inte. Flying V. Flying V har vi. Det är de, vad ska man säga, de... ultimata, tuffa 80-tals hårdrocksgitarrerna kan man säga. Är det mycket jobb kvar här nu? Vad behöver man tänka på? Allt, och man glömmer det mest i alla fall. Så det är bara att köra till slut. Vad är det farligaste att glömma? Bandet. Har du gjort det någon gång? Det har hänt. Berätta. Ja, jag tappade bort dem på Peace and Love för några veckor sedan. Jag springa runt när man låserna och leta. Men det löser sig det också. Men på riktigt, hade de liksom slarvat bort sig? Nej, det var jag som slarvade bort. De hade gått till scenen och jag trodde de var i år sedan. Det är mycket spänning och så mycket som kan hända när det är just festival. Ja, man är i stressbranschen, så brukar jag säga. Får du semester någon gång? Nej, för fan. Aldrig? Det här är ju semestern. Okej, vad heter du? Fredrik. Fredrik, det är fantastiskt. Är du turnéledare, roddar allt i ett lite grann också? Ja, man får göra det som behövs. Chefen? Ja, det brukar jag säga till de andra. Jag har alltså snackat med Fredrik Crash Diets chef. Det tycker jag känns ganska stort. Det är stort. Betalar om det bra? Nej. Det här är ideell verksamhet. Ja, det är det. Nej, nästan. Ja, det är för jävligt. Men vi pratar vidare sen. Jag blev så upptagen. Jag fick syn på de här stilettklackarna. Ja, det är någonting att titta på. Mm. Jag hoppas du kan jobba ikväll fast du ser det. De är väldigt fina och grejen är ju faktiskt, jag kan bara säga att de här är ju mycket mer stabila. Jag kan berätta en grej om sån här som jag vet då, att de här är mycket mer stabila än vad man tror. För om du tittar på dem från sidan så kan du ju ta, det är vanlig matte egentligen, du kan ta den här minus den. Så egentligen är ju klacken bara så här. Förstår ni, fattar du hur jag menar? Jag tror inte riktigt funkar i verkligheten så. Jo men, okej. Typ den här grejen. Nej jag menar bara. Du som tittar förstår nu hur jag menar. Jag förstår att jag menar att egentligen är ju bara hälen så här mycket högre än vad framfoten är. Så det är inte riktigt så högt som man tror. Det var så jag menar. Nu hängde han med. Nu tycker jag att jag har stört tillräckligt. Jag kände mig mer eller mindre tvingad till att göra det här. Men jag gör allt för er, kära Petri, sommarsession. Tittare och lyssnare, för nu tittar ni på mig. Jag går ut och tar med mig. Här har vi Metti. Han fotar mig under tiden. Jag är helt svettig nu. Kan vi inte gå nu? Kom, vi går nu. Jag tycker det här var lite jobbigt. Kom. Det är liksom som att... jag vet inte det... Jag blev lite så här. Det kändes som jag störde. Men ändå trängde mig på. Som... Som att du vet, man är 14 år och man känner att pojkvännen, jag vill hångla men pojkvännen vill inte hångla. Och man liksom på något sätt sticker in tungan ändå där den inte riktigt ska vara. Så kände jag. Eller flickvännen, det beror på hur man är lagd. Men, eller både och också förresten. Nu säger vi tack och hej tycker jag. Tack och hej.